putting the time up and think, I'll bite. I don't want to wait. Shit, det var shotgun. Shotgun? Ja, yes. I mean, det är sword off. Men inte sword off. Någon som kommer in i mitt hus. Hahaha! Vänta, han är inte död ännu. Hans kompis här, tror jag. Det är lugnt, Inte innan. Jo, nu. Han är här. Ah!